Hej, välkommen till Börslunch Special på efn.se. Ja, om ungefär 15 minuter så kan vi andas ut. Då vet vi om det blir en räntehöjning eller inte från Janet Yellen och hennes Fed. Och i väntan på det kommer vi göra allt i vår makt för att trissa upp stämningen här på EFN. Vi tänkte börja med att titta på en graf som visar att förväntningarna på en räntehöjning är gigantiska. Vi har väl över 90% om man tittar på lite olika enkäter. Närmare 100 på några. Mikaela, kommer marknaden få det de uppenbarligen tror kommer hända? Vi hoppas det. Förra gången var ju en besvikelse, men nu har man ju signalerat ganska tydligt att det är dags att höja, så att jag tror att man slår till. Pablo, finns det ens en minimal chans att man inte höjer? Jag tror inte det. Deras förtroende skulle halka faktiskt ännu längre ner än vad det ligger just idag, så det tror jag inte. Men innan vi fortsätter den här diskussionen mer så ska vi gå över till New York. Vi har med oss Christopher Bourdin, mäklare på Handelsbanken. Welcome, Christopher. Hello. How are you? We're fine, thanks. So there's been some hefty turbulence in the U.S. bond yield market ahead of this. Can you describe what has happened? Yes, I think, though, that the turbulence in the bond market is not necessarily related specifically to the Fed decision. There has been a very well-known mutual fund that invests in high-yield bonds and distressed debt that has basically gone into liquidation because their asset base went down too much, and because customer redemptions were taking cash out more quickly than they could sell the underlying assets, they were forced to sort of halt redemption. So I think that's really more the reason that there's been turbulence in the high yield market specifically. I don't think it's really that directly related to expectations about what the Fed is going to do today. So that's been, I think, a key issue there. It has caused some anxiety in the high yield market, of course, and gotten some people asking, well, is this going to spread into a major problem for other firms or not? I think personally, from what I understand of the fund that's involved, it's managed by a firm here, well-known firm called Third Avenue Management. I think their mix of assets included more distressed debt than many typical high-yield funds. And, you know, there are sort of two different components you can envision in these types of funds. A standard high-yield investor is really looking for cash yield. So you might invest in a bond with a 7 or 8 or 9% yield, and you want the cash. I think distressed debt investors are typically looking more for a resolved equity value after a bankruptcy or after a restructuring, and they're usually investing in securities that already have halted coupon payments and are trading at 30, 40, 50% of face value. And that, I think, was the case here, so it was kind of a specialized fund. I personally wouldn't expect that to turn into a major cascade of issues for the broader market, but I think it does provide a very good reminder that with illiquid assets like distressed debt or high-yield debt, it's maybe not a great idea to have those kinds of things held in a public mutual fund where people like me and you can get our money out any day, and it forces selling, and that's not always an easy thing to do with illiquid assets. And I think that actually has gotten worse in the last few years because of the way the new rules have come into place in the U.S. that have sort of restricted the ability of banks to take the risk on their own books of placing bids and buying bonds from big investment funds and holding them until they sell them. Chris, going back to tonight's rate decisions, one of the key aspects is inflation. Now with oil being on record low levels, how do you think this has influenced the Fed when they're making their decisions? I'm sure they're looking at it, of course, and oil has come down a bit more in the last couple of days. So, of course, they're taking that into account. I think, though, at this point, if they were not to raise rates at this point, I think that would actually be much more of a concern to most people in the market, because the expectation and the telegraphing the expectation has been so widespread. I think if the Fed were to basically stay put and not raise rates today, it would make people sit there and say, what do they know that we don't about economic weakness? Things are maybe going even worse than some of the data we've been seeing the last few days. So I'm sure they're looking at it very carefully, of course. It is getting very boiled into inflation expectations, which are still low. Oil isn't really at a record low in inflation-adjusted terms. It's come off a lot, obviously, from the peak. I think we're sort of back the last couple of days, really in the inflation-adjusted price zone we were in for most of the period after World War II and even before, through the 1950s and so on. So we're kind of back in that zone.
inflation adjusted is not at a record low yet, but it's certainly come way down. Christopher, very briefly, before we leave you for a while, we're minutes from the announcement. How has the market reacted now, minutes before the announcement? Well, I think if you look at the stocks and so on today, I think everybody seems to be taking it in stride. I mean, it is consensus expectation that the Fed is going to raise rates 0.25%, or the guidance band. Remember that we've been at the same level now since 2008, which is already very, very unusual. And also, we've been at 0 to 0.25 because of an emergency. I mean, this is an emergency rate structure that we're talking about here. So if they raise the band up to, 0.25 to 0.5%, it's more a statement that the 5-year emergency or the 6-year emergency is now over, but we're still not nearly back to normal, and I don't think we will be for some time. Most people don't believe we will be for some time. Normal for Fed funds, I think most people would agree, should probably be somewhere north of 2%, somewhere closer to 3 or 4. And if you look at Fed members' own examples, which we'll see today, of where they think the rate path should be over the next couple of years, they all think it should be near 3 or 4 in a normal situation. So a 0.25% hike today and even 1 or 2 more, we're still going to be way below historic normal averages. Thank you very much, Christopher. You'll be with us after the announcement as well. So yes. Hear back from you soon. Thank you. Oj. Det var ord och inga visor. Det var ord och inga visor. Jag tänker på det sista som Chris sa här, att man pratar om att normalt är 3-4. För mig låter det mer som kanske önsketänkande. Vad tänker ni när ni hör en sån sak? 3-4%, det ligger ju väldigt långt fram. Jag håller med dig. 3-4% är för högt. Jag tror att tittar man på den guiden som kom ut i förra mötet så hamnar vi någonstans kring 3,4% 2018. Jag vet att marknaden ligger avsevärt mycket under det. Och det som kommer bli intressant med den här kvällen är inte om de höjer, för det är mer eller mindre en done deal kan man säga. Utan det som kommer bli intressant är om de sänker räntebanan. Det är den stora frågan, och om de gör det, hur mycket. Jag tror att marknaden hoppas och förväntar att de ska göra det. Samtidigt som de signalerar att de känner sig bekväma med det. Vi ska titta på en graf över arbetslösheten, sysselsättningen faktiskt. För den har förbättrats märkbart, och det är en av de verkligt viktiga. Det är det man har pratat mest om. Och de flesta argumenterar också att det är det som kommer fälla avgörandet ikväll. Man har ju hela tiden väntat på att arbetslösheten ska komma ner, och så har man skjutit det här framför sig. Men nu ligger vi på 5%, och där säger de flesta bedömare att arbetslösheten ligger, och då måste man agera. Annars blir det överhettning. Så att, jag tror att de kommer titta mest på det. En annan sak som talar för räntehöjning, eller mesta talar för räntehöjning, och enligt vissa så måste faktiskt Fed höja. Så här sa Steve Radder till Bloomberg häromdagen. At this point, the Fed has put itself in a position where it has to raise rates, or it would lose all credibility. I think what people are now focused on, more than what they do or don't do on Wednesday, is what do they say is happening after that, because that is, I think, what the market is most interested in. Fed har ju, precis som du var inne på, Pablo, målat in sig i ett hörn. Men det viktiga, som vi var inne på lite grann, är ju som sagt var vi hamnar sen. Och som vi ser på den här grafen så prisar marknaden in en ränta på knappt 1% om ett år. Det var det du pratade om tidigare. Där är, precis som du sa, att man ligger betydligt lägre än de här 3 någonting som Fed räknar med 2018, utan här är 1,8. Ja, precis. Ja, och det... Man har ju Fed har nästan konsistent varit för positiva i sina utsikter. Framförallt egentligen både tillväxt och inflation. Och det är väl någonting som man kanske tror att de fortfarande är. Så att det skulle nästan i sig vara en typ av fortsatt stimulans om de skulle sänka sin räntebana och vara lite mer tydliga. Ett annat problem med Fed är att de har valt att gå från forward guidance till data dependent. Eller problem. Det är ett problem för marknaderna, för att då blir visibiliteten sämre. Och det har man gjort delvis med flit, men jag tror att man kanske har gått lite för långt. Så en tydligare visibilitet från Fed vore också bra, och det säger även andra deltagare i FOMC. Det är inte bara marknadsaktörer som säger. Håller du med om det, Mikaela? Jag håller med. Om man är tydlig i kommunikationen idag på presskonferensen, hur man kommer tolka den här data som kommer, just det här man kallar data dependent framöver, vad kommer styra, i vilken takt man höjer räntan framöver, det kommer ju någon slags vägledning idag.
Så man skulle kunna få en riktigt positiv reaktion på börsen? Ja, kanske om man pratar tillräckligt lugnande. Men vårt jobb är också att vara lite grann djävulens advokat här, även fast 100% i princip tror på en räntehöjning. Det finns ju ändå en del faktorer som visar på att det inte är bara frid och fröjd i den amerikanska ekonomin. Vi tänkte titta på ett par saker. Den första vi tänkte titta på det är en graf som jag har fått av dig, Pablo. Lite grann om Fed-cykler och men ni garvar nu. För att den här ser inte ut som Pablo vill att den ska se. Jag vet att den inte gör det, men vi kan försöka ändå traggla oss igenom den här på ett snabbt vis utan att... Jag kan försöka. Den hade väldigt pedagogiska pilar i sitt ursprung, men vi får försöka. Den ljusblåa grafen är den amerikanska BNP-tillväxten. Den mörkblåa grafen är styrräntan och den orangea grafen är Feds balansräkning. Och det man vill säga med den här grafen är, när det fanns pedagogiska pilar i den, var att varje gång vi befann oss vid ett läge där vi hade ett läge där tillväxten sakta men säkert var på väg ner. Det är ingen fara, det är inte så att vi ser någon recession. Nej. Men tittar man på den ljusblå grafen längst ut till höger så ser man att den har börjat peka ner lite grann. Inte jättemycket, men lite grann. Och det är ungefär sen i början på det här året. Då. Och tittar man på de nivåer där vi ligger också, som är någonstans 2,2-2,3% tror jag. Och sånt där. Så tittar vi på att momentum är lite negativt. Det syns inte på den här grafen. Vi har ledande indikatorer för den amerikanska ekonomin som pekar neråt. Och vi ligger på den här nivån. Då har Fed historiskt sett valt att sänka räntan. Alternativt faktiskt börja dra upp sin balansräkning då när räntan var på noll. Och den nominella tillväxten är också på en nivå där man, jag tror att utav de 118 räntehöjningar man har gjort historiskt eller något sånt där, så har man gjort 112 när den har varit en högre, betydligt högre än vad den är nu. Så det är en ovanlig situation för Fed att höja räntan i väldigt sent i cykeln. Tolkar jag det som att du egentligen tycker att, även om du tror att de kommer göra, att du inte tycker att de borde göra? Jag tycker att de borde göra det för att de måste behålla sitt någon typ av förtroende. Men om man tittar på kringfaktorerna så finns det inte jättemånga skäl att börja en räntehöjning i cykel nu. Men det har man telegraferat så tydligt så att det kan man inte backa ifrån. Men man kan kompensera det genom att dra ner räntebanan. Du nickar, Mikaela. Nej, men jag håller med. Det gör säkert att man kommer gå väldigt sakta fram. Och just det att tillverkningsindustrin går lite knackigt och indikatorerna ligger under 50-strecket. Och då har man aldrig höjt. Så att det blir psykologiskt jobbigt för Fed att göra det. Men man kanske måste ändå. Det finns ju ändå några, om man ska vara djävulens advokat igen. Vi har liksom risken för en starkare dollar som påverkar sig tillverkningsindustrin ytterligare. Vi har en graf snabbt innan beskedet kommer på transportindex som brukar vara en bra konjunkturindikator som pekar rätt ner. Är det så att det är lite grann en räntehöjning som alla tror på men inte lika många är fullt överens om att den kanske borde ske? Jag tror att det är många som är ganska övertygade om att den inte borde ske egentligen. Eller att, åtminstone inte att det är så bråttom. Men problemet är att Fed har ju skjutit upp den här i nästan ett år. Lite grann som han sa tidigare, de har tryckt in sig i ett hörn lite grann och har egentligen inget kvar. Men det finns inga stora tecken på att det är en brådska. Nu kommer det alldeles strax. Då är vi bara sekunder ifrån det här räntebeskedet. Våra gäster har tydligt sagt att de tror att det blir en räntehöjning. Ni har inte ångrat er? Nej. Skönt. Vi har inte tillräckligt många argument kvar där. Bra. Hur många sekunder är vi ifrån nu då, Charlotte? Har du räknat? Det är inte mer än 30 sekunder, va? Det kan komma när som helst. 35 sekunder, då får ni småprata lite grann så sitter jag och kollar på datorn. Ja, men det är roligt tycker jag med den där transportindexgrafen som vi visade. För lite som du var inne på, vilka indikatorer tittar man på? Och transportindex är ju verkligen historiskt sett en ledande indikator. 4-5 månader senare så ska ekonomin börja gå lite sämre. Den är ganska kopplad till industrin. Och som du var inne på, industrin har haft det knackigt och det beror mycket på en stark dollar. Det finns även andra faktorer, oljepriset till exempel. Så att den har nog ganska rätt i det. Men industrin är också 11-12% av ekonomin. Och jag tror att det är därför så många tycker att det är ganska okej att höja ändå. Men faktum är att det fortfarande har en ganska hög korrelation med tillväxten trots att det är en mindre del. Man ska hoppas lite på konsumenten kanske. Ja. Strunta i transporten och så. Som i många andra ekonomier. Som i många andra ekonomier, precis. Kom igen nu, Jesper. Nej, men jag har inte fått den här, men det rör sig väldigt mycket här på siffrorna i alla fall. Men de har inte flashat ut någonting än. Titta inte på mig, jag kan inte... Jo, vi tittar på dig. Men vi ser att räntan höjs i alla fall, eller räntan tickar upp. Så att det indikerar väl att någon har informationen.
Jag vill inte sitta för tyst för länge. Nu kom det. Höjning är på 25 räntepunkter. Höjer styrränta till 0,25 till 0,50, vilket var helt väntat. Marknadsprissättning indikerar höjning av styrränta. Just det. Så att det blev precis som alla hade trott på men kanske inte hoppats på. Då. Kan man säga så? Är det en bra summering av läget? Ja, alltså, det är ju lite tudelat. Hade man hoppats på därför att risken är att de hade förvirrat marknaden en gång till. Det har blivit ganska turbulent efter de förra beskeden därför att de har varit ganska otydliga och svajat i sin kommunikation. Nu har man telegraferat en höjning och man levererar den. Och det i sig kan ge lite stabilitet i marknaden. Det tror jag. Det hade blivit väldigt oroligt om de inte hade höjt. Ja. Vi kan konstatera att S&P 500 står i princip stilla efter beskedet. Litet upptick i räntorna, lite starkare dollar, ja, ganska mycket så faktiskt. Det är några av våra gäster här har ju pratat om att man kanske går in i en annan miljö helt enkelt. Vi har haft en lågräntemiljö och vad händer med den första räntehöjningen? Att det blir en annan värld som vi går in i lite grann. Men du har med dig en rätt spännande graf, Mikaela, om hur marknaden har reagerat vid tidigare höjningar. Och där kan man ju faktiskt, när man tittar på den, ändå dra en lättnadens suck kanske. Ja, om man tittar tillbaka sedan 1987 så har vi den här stapeln i mitten där. Den visar när Fed gör den första höjningen i en rad av höjningar. Då ser man att det här amerikanska börsen att den faktiskt har fortsatt att stiga efter. Sen har det varierat kraftigt olika utfall. Men efter 2 år från den första höjningen så har S&P i snitt gått upp med 21%. Och det är ju ett tecken på att man höjer för att ekonomin går bra. Och börsen är ju ofta på väg upp. Sen lite längre fram i tiden så har kanske börsen vänt ner. Men det är lite det man vill åstadkomma också, en viss avkylning. Så att marknaden brukar klara av den här första höjningarna. Och vad tror du då? Klarar man det lika bra den här gången? Med transportindex som vi har pratat om till exempel. Ja, men jag skulle tro det. För jag tror inte att Fed höjer mer än de tror att ekonomin klarar av. De kommer ju vara väldigt försiktiga i den fortsatta räntehöjningsbanan. Så att jag tror att de kommer gå sakta fram och då kommer vi klara det. Och tittar man på Stockholmsbörsen så har den tenderat att gå ännu bättre efter höjningen än innan. Just för att man får ofta då en dollarförstärkning. Och det är ju bra då för de svenska företagen, exportföretagen. Håller du med om det, Pablo? Ja, jag det är klart att vi gynnas av en starkare dollar, men amerikanska industrin kanske inte gör det. Alltså jag tror att mycket av allt det där stämmer. Det är bara det att vi har ganska speciella omständigheter just nu. Till exempel tittar man på vinsterna på S&P 500 så de blir nästan 0 i år. Och de har börjat komma ner. Det är ganska ovanligt. Det gäller även försäljning. Och det är ganska ovanligt att man liksom i en sån miljö höjer räntan när vinsterna redan har pikat och är på väg ner. Det var bara en av de faktorerna som är ovanliga. Vi tittar på tillväxt, vi tittar på ledindikatorer och så vidare. Så det är en klenare miljö än vanligt, skulle jag säga. Den kanske klarar av ett par räntehöjningar, men jag tror inte att man kommer att förmå att göra det som man har telegraferat hittills, det vill säga dra upp till 3,4%. Sen har vi faktiskt haft i alla fall ett par gäster som har sagt att nu efter den här höjningen, vi kommer vara lite försiktiga. De är osäkra på hur ändå marknaden kommer reagera. Även om det fortfarande är väldigt låga nivåer så är det trots allt en höjning uppåt. Och vi har haft en börs som har gått fantastiskt bra med hjälp av de här stimulanserna. Är det ett rätt tillvägagångssätt eller liksom det här är så förväntat och diskonterat så att det är happy days framöver? Det beror ju väldigt mycket på hur man kommunicerar om fortsättningen. En höjning är liksom ingen höjning utan det handlar om kommer man komma upp i de här 2-3% som man pratar om som Kristoffer nämner också, då är det klart att då blir marknaden rädd. Men sänker Fed sin räntebana, vilket vi tror de kommer göra, då behöver man inte vara lika orolig. Jag tycker det här som vi var inne på i början med high yield bondmarknaden att ibland krävs det så himla lite i såna här skakiga lägen för att det ska liksom, man vet att det är ju relaterat till det Fed håller på med, det som händer i high yield bondmarknaden. Det kan få stora effekter. Ja, det är definitivt. Men man ser alltså den typen av tillgångsklasser som har varit mest beroende av Feds likviditet. De har avkastat sämre. Det är inte nu, det är sedan 1,5-2 år tillbaka nästan. Men inför detta nya? Definitivt. Visst är det så. Sen, den fråga du ställer Jesper, men det är ju så att vi har haft en ganska turbulent tid. Aktier har kommit ner ganska mycket. Det har varit en osäkerhetsfaktor. Nu tar man bort den. Och det är precis som du är inne på. Då. Om de är tydliga i sin kommunikation så kan det bli positivt för marknaden. Så hur ska man vikta nu mellan olika tillgångslag eller vilka typer av aktier vill man ha? Tittar vi på regioner så är USA de som kanske har kommit längst både i ekonomin och i
ränteuppgången. Så att där ser vi väl att någonstans i horisonten vänder det ner först. Så att jag skulle nog undervikta USA och hellre lägga pengarna i Europa där man fortsätter att stimulera, i Sverige som fortsätter att gå starkt. Och lite där du pratar om också att de amerikanska företagen, deras vinster pressas ju både av den starka dollarn och av löneinflationen som vi tror kommer. För det är ju en väldigt speciell situation. Vi har en stor ekonomi som nu höjer räntan och deras valuta kommer stärkas. Och vi har en annan stor ekonomi som känns det som nästan längre ifrån att höja räntan. Som vill få ner sin valuta. Ja. Det är en väldigt speciell, intressant differens där. Vi får väl se om den stärks vidare, för den har ju stärkts ganska ordentligt sen egentligen mitten på förra året. Och att den förstärkning som vi har sett nu under 15-18 månader, den är ur ett historiskt perspektiv väldigt, väldigt stark. Så att, och faktum är att när Fed höjer så historiskt sett så brukar dollarn faktiskt försvagas. För då anses det mesta vara liksom diskonterat och så kommer det lite grann. De säger nu att de väntar sig endast gradvisa styrräntehöjningar, säger man. Okay. Om man justerar ner arbetslöshetsprognosen något. Och nu har vi Christopher med oss. Det kunde han ha fått säga. Ja, ursäkta. Det kunde han ju. Welcome back, Christopher. Can you tell us about the initial reactions over there? Yeah, well, I mean, on the one hand, they did as expected. So they've raised the guidance range for Fed funds by 0.25% to 25 to 50 basis points. That was the expectation. When I walked off the desk to come back here, the Dow Jones was up about 100 points. The S&P, which is a broader indicator, was up about 7. What I think is notable to me, first of all, it was a unanimous vote, so that's one thing. But what's notable is they did sort of allude to what you were talking about before. Energy prices and some other indicators of inflation are actually now pointing downward since the last September meeting. And they've taken that into account, and they seem to be kind of cutting their long-term inflation expectations. And remember, the target here for the long term, the ideal is kind of 2%, and that's similar in other developed countries. So what's notable to me is when you look at the breakdown, or the so-called dot plot that the members give out of where they think the rate path should be over the next 2 years, there are fewer members looking to sort of get Fed funds higher sooner, i.e. fewer members looking to get it over 2% by the end of 2016. And there are more members basically in support of keeping it under that 1% or below by the end of 2016. And that's the same for 2017. There are more members now in favor of keeping Fed funds at 2 or below by the end of 2017, and fewer suggesting it should be above 3 by that point. So the rate path seems to be kind of indicated a little further down relative to the September meeting. So they are raising rates today, but the sort of where they think things should be going seems to have been damped down a little bit. Okay, thank you very much, Christopher, for being with us again. Thank you. Thank you, and jag önskar alla gott jul och gott nytt år. Thank you very much. The same to you. Det du hoppades på, Mikaela? Ja, det stämmer ganska bra. En liten räntehöjning och precis närmar sig vad marknaden tror. Så en väldigt försiktig utsikt för att inte hetsa upp någon i onödan. Och jag ser också att börserna tog faktiskt ett kliv uppåt när de här grejerna kom ut lite mer. Så att det är upp 1% ungefär när jag tittade senast. Ja, då är alla happy då. Eller? For now. Jag tycker ändå du ser lite besvärad ut. Ja. Va? Eller? Det var det jag hade faktiskt förväntat mig och även hoppats på naturligtvis. Vi pratade med någon i USA idag som trodde att det kommer 3 räntehöjningar nästa år. Låter det rimligt med det här? Det är svårt att säga nu givetvis, men... Alltså, naturligtvis beror det på vad som händer framöver, men 3 tror jag är i högsta laget. 3 är för mycket? Ja, jag är mer åt att det blir färre i så fall. De har inte definierat gradual och de vill väl inte göra det helt tydligt heller, men det betyder i alla fall inte varje möte. Nu har de börjat dra ner den. Jag tycker det är bra. Det tyder på att det finns att man tar in att saker och ting inte är så bra som en räntehöjningscykel den kanske skulle egentligen betyda. Så jag 3 eller under över, då säger jag nog under. Mikaela? Ja, det är svårt att säga, men jag tror att det blir intressant att se när nästa höjning kommer. Då kan man extrapolera hur många möten det är emellan. Då räknar marknaden in slags så hur kommer börserna i Sverige agera imorgon när vi öppnar?
Ja, beroende på vad som händer på presskonferensen. För att det finns lite olika... Där kommer vi få frågor som går lite mer på djupet. Än så länge så har vi fått det vi förväntade oss. Till att man har sänkt räntebanan och ökat inflationsförväntningar. Och det är bra och det är därför marknaden förmodligen går upp. Då. Sen kommer vi få massor med frågor om vad de till exempel anser att neutralräntan är någonstans. Hon kommer säkert få frågor om det som händer på finansmarknaden, framförallt high yield-marknaden. Men faktum är att tittar man på det som kallas för financial conditions så har de tajtat ganska mycket. De har pratat om financial conditions tidigare. De har pratat om Kina tidigare, de har pratat om andra saker. Så att hon kommer få lite frågor om saker som kanske inte är direkt relaterade till den amerikanska ekonomin. Och beroende på vad hon svarar där så kommer... Men fortsätter åt det här hållet och de fortsätter med den här mjuka sidan så borde börsen gå upp. Du tror också det, Mikaela? Ja, jag antar att Gällen kanske försöker att prata lite mjukt. Exakt, de lär väl vad de säger om omvärlden. För det, har de ju, det var ju en viktig poäng senast när de valde att inte, när du och jag satt där. De valde att inte höja. Och det kanske inte har blivit så jättemycket bättre i omvärlden. Nej, det har så du vaktigt framöver fast med en liten räntehöjning i baken. Vi får se vad hon säger. Vi kommer naturligtvis att sända Feds presskonferens som börjar 8:30 om en stund. Men vi är klara här för nu. Tack.